Hjärtligt välkomna hörni. Det är ett nytt år och vi ska ta tempen lite på de nordiska marknaderna. Jag sitter här tillsammans med min norska kollega Roger. Hur är läget med dig Roger? Ja, väldigt bra. Alltid klar för ett nytt år och det blir spännande att se hur det går i år. Ja, det är ju ett starkt börsår vi lämnar bakom oss. 2021 har ju visat en uppgång i alla de fyra nordiska marknaderna. Det är den bilden jag visar här bakom. Sverige, starkast marknad, kommer in nästan på 35% upp när vi mäter indexet OMXS30, inklusive utdelningar. Norge och Finland, också ganska starka börser, stänger kring 25%. Danmark, den sämsta av de nordiska, men ändå nästan upp 20%. Vad skulle du säga, Roger, är det som gör att vi har sett den här uppgången under 2021? Ja, först och främst så må vi ta det i se lite tillbaka och den pandemin som bröt ut i 2020, hvor renta blev satt i null. Det gav ju sina utslag på aktiemarknaden över hela världen. Så renteeffekten, lav renta har ju globalt har ju bidragit till en solid börsuppgång. Det är det ene. Det andra är att världsekonomin växer nu kraftigt på grund av alla stimulanser. Och det profiterar ju i alla fall de cykliska sällskapen väldigt på. Och i Sverige så är det många cykliska sällskap och då tänker jag på inom bank och finans. De har gjort det starkt i fjol. Jag har sett det samma i Norge och inte minst så har oljesällskapen gjort det starkt eller råvarusällskapen gjort det starkt som har varit väldigt viktigt för Oslo Børs. I Danmark däremot så man huska på det att den danske börsen den är väldigt defensiv av natur. Det betyder att den innehåller sällskap inom healthcare och då är det bioteknologi via Novo Nordisk som det största. Det är sällskapet som ska göra det bra när det går dåligt i världen. Och vi såg ju det i 2020 så gick det extremt bra i Danmark. Det går lite mindre bra i 2021 och har börjat ännu dåligare i 2022. Men det är helt som förväntat i alla fall för ett analytiskt ståsted. Ja. Och jag tänkte precis komma in på det. Vi ser ju här på bilden på min sida så har jag ju med de här första dagarna i januari 2022 när vi spelar in det här. Och det är som du säger, danska börsen är ju kraftigt ner. Och detta då beroende på att det finns en hög komponent av tillväxt som inte då gynnas av ränteläget. Är det det vi ser framför oss? Absolut. Och vi ska ju dvela lite med Novo Nordisk, det största sällskapet, inte bara i Danmark, men det största sällskapet i Norden, lite senare i sändningen. Ja, och om vi då ska liksom bara utveckla det här argumentet ännu lite mer med att räntan ska upp. Det här ser vi som ett globalt fenomen. Det kommer att bli förmodligen stigande räntor under 2022. Framförallt brukar man kolla på USA. De dikterar ganska mycket av hur världsekonomin eller världsbörserna, hur den motorn styr. Men vi kommer ju även se det ganska lokalt i många länder. Finns det någon form av möjligheten då för de här tillväxtbolagen om det nu inte blir så kraftigt höjda räntor? Eller vad säger du där? Ja, först och främst är det viktigt. Alltså det underliggande premissen i marknaden. Alltså det är ju inflationspressen som är bit så högt i stora delar av världen. Och det kan ju vara effekter knyttet till pandemin, att världen faktiskt blir stoppa upp i en period och så ska den starta upp igen. Och det har gjort att det har blivit många flaskehalser i värdekedjan. Skyhøy inflation, det är ju något som centralbanken må bekämpa. Det är innanför de sitt mandat att hålla inflationen inte bara stabil, men han ska vara nära 2%. Det är han inte idag. Idag är han på 40 års höj i USA bland annat. Så det blir räntehävningar och det har centralbanken sagt. Och det är i färd med att prisas in i aktiemarknaden. Därför har vi sett att de här växelskapen har fått undgjelde. Inte bara i starten av 2022, men också vi såg det för slutten av 2021 år. Ja. Och jag tänker vi kanske ska ta och kika på fyra stora nordiska bolag. De här är ju ganska så definitiva för vardera land. De har en ganska stor vikt i det lokala indexet. Nu är inte det enda bolaget i landet, men det kan ändå säga någonting om det landets index. Och så kanske vi kan ta och just utveckla ännu lite mer då vad vi tror om 2022. Men Roger, ska vi börja lite med svenska Atlas Copco kanske? Ja, låt det vara sagt. Alltså, det är ju viktigt alltså, i vår värld, alltså, i Nordnet-världen, så är vi ju så heldiga och är relativt stora eller dominerande i
fire nordiske landene. Og det positive med det at det finnes forskjellige typer kvalitetsselskaper i de ulike landene. I Sverige så er jo et av disse kvalitetsselskapene Atlas Copco, som er jo dominerende, spiller innenfor, innenfor sine produktgrupper globalt. Og det er en børsverdi på, at dette var tall fra tidligere ukene, altså børsverdi på 680 milliarder svenske kroner. Det er et industriselskap, og det er en sånn type selskap som vi snakket om litt i forrige sending vi hadde sammen, Alexander, at det er et sensitivt selskap. Det betyr at de profiterer jo på at verdensøkonomien går sin gang. Det er viktig når du ser på disse ulike selskapene å ha et forhold til det som går på kreditrating. I dette skjemaet så har jeg lagt inn kreditratinger til de ulike selskapene vi skal gå gjennom nå, og det er basert på det kreditratinger fra Moody's. Og Atlas Copco er jo et solidt selskap som har en kreditrating på A2. Det betyr at det forteller litt om overlevelseevnen, altså hvor robust er selskapet. Og det betyr jo at når det er høy kreditvurdering på et selskap, så tåler de en trøkk. De tåler at det går litt dårlig i verdensøkonomien, og de klarer å stå gjennom en større nedtur. Hvis du da for øvrig har et selskap som har lav kreditrating, så vet du at de vil slite hvis det går dårlig i verdensøkonomien. Men i alle fall, Atlas Copco, de har de siste tre månedene gått relativt bra, 6%, mens de siste 12 månedene har de gått 30%, inkludert utbytte. Fra mitt ståsted som analytiker, så er jeg opptatt av flere underliggende faktorer i selskapet for å prøve å forstå om dette er et godt selskap for å være langsiktig investor eller ikke. Og da er i alle fall, hvis du ser på marginutviklingen, så er den essensiell. Og i Atlas Copcos tilfelle, så ikke bare er det driver de i høymargins business, men de har klart å øke marginen også de senere årene. Og det har også vært en viktig bidragsyter til at aksjekursen har utviklet seg veldig sterkt. I tillegg så er det viktig å ha et forhold til det som går på dilution, altså hvordan går det med antall utestående aksjer. Må selskapet hente penger, utsette aksjer og hente penger gjennom aksjonærene, eller kan de faktisk kjøpe tilbake egne aksjer og dele tilbake cash til investoren på den måten. Så for Atlas Copco del så har de både økt marginene de siste årene, og de har også betalt, kjøpt tilbake egne aksjer, som er veldig fordelaktig for aksjonærene. Og så er det kanskje det aller viktigste for en langsiktig investor, det er jo å vite eller forstå hvordan dette selskapet, på hvilken livsfase har de kommet i. Og det sier seg selv at Atlas Copco, som har fått en dominerende posisjon globalt, de er i en situasjon hvor de fremdeles vokser, og det er jo veldig, veldig, veldig positivt. Sånn at Atlas Copco er et kvalitetsselskap. Det er ikke overraskende at det har gjort det bra de senere årene, for selskapet har klart å øke marginene, og de har klart å betale godt tilbake med til aksjonærene, og det blir reflektert også i aksjekursen. Så det er høy margins business, og det er attraktivt i seg selv. Og ja, men precis som du säger då, Atlas Copco, ett fint bolag i Sverige, så klassar man ju det som ett kvalitativt bolag. Som du säger, man höjer marginalen, man lyckas återköpa och dela ut pengar. Men att det växer och att det värderas med tillväxt, kan inte det då vara en risk i ett scenario att räntan stiger? Definitivt, men de är inte helt, alltså de är en mellanting, alltså kvalitetssällskap som har vuxit, men det är många andra sällskap där ute som är väsentligt högre priser än en Atlas Copco. Så att du har helt rätt, de vill bli straffade, men det er mange andre selskaper som blir straffet enda hardere. Så er det jo også sånn at på et eller annet tidspunkt så når vi en rentetopp. Og da er det jo mest sannsynlig så har vi kommet i en situasjon hvor Atlas Copco har ikke bare opprettholdt sin markedsposisjon, men de har også klart å utvikle den og kanskje tatt enda større markedsandeler. Og det er fordelen med et selskap som Atlas Copco, som har stor beskyttelsesevne på de produktene de har, og det er det betyr at det er høye inngangsbarriere. Og de er jo involvert i, bare for å være konkret,
De er involvert i viktige industrier. En av de industrier, altså det som går på disse vacuum business, vi vet jo alle at, at innenfor den nisjen så vokser det kraftig, og der er marginene høye. Så det er viktig, det er et godt poeng at ja, de blir straffet mer enn mange andre selskaper på grunn av høyere rente, men likevel, så lenge vekstimpulsene er såpass gode, så kan det balansere det litt. Ja, men så någonstans då för 2022, den definitiva frågan man behöver ställa sig, både i Atlas Copco men svenska börsen i sin allmänhet, är växer det tillräckligt mycket för att parera den värderingstapp vi kommer att få när räntan stiger. 2022 kanske inte blir ett år med multipel expansion, utan snarare kanske multipel kontraktion för tillväxtbolagen. Då behöver man fundera på, kan tillväxten parera den kontraktion som sker? Ja, absolut. Men i alla fall vill jag bara precisera det att fördelen med den svenska börsen, gitt att räntan är på väg uppåt, och det är ju bank och finans som kommer till att profitera allermest på det. Just det, det är bra poäng. Svenska börsen som sagt har en stor koncentration av just bank och finans som då skulle gynnas av en högre ränta. Det är Sverige. Equinor, det är väl ett av de största, eller är det det största bolaget på norska börsen? Ja, och det är by far. Equinor är ett sällskap som jag själv är investor i. Sällskapet är av disse fyra sällskapen vi går igenom idag, så är det med högst kreditkvalitet. Alltså det är det sällskapet som kommer till att stå emot en eventuellt nedtur värld som kan bli bäst. Och det som är lite av, jag kan bara säga som generellt sett när vi går igenom disse sällskapen. Fördelen, hvis du klarar att identifiera kvalitetssällskapet, det är det att när det går dåligt i världsekonomin, så vill aktiekursen i disse kvalitetssällskapen också falla. Men det är då du utgångspunkten kan börja se på röverköp. Alltså hur du kan få köpt disse selskapene med rabatt, vel viten om at de mest sannsynlig kommer stående ut av krisen. Det er mye verre for selskapet som ikke har en dominerende posisjon i sin nisje til å stå igjennom. Da er de veldig avhengig av at nedturen blir kort. Men Equinor, ja, de er et av verdens største olje- og gasselskaper, og de leverer jo og profiterer jo veldig mye på høye råvarepriser, eller olje- og gasspriser i disse dager, så de genererer jo ekstremt mye cash, men over syklen så er dette i utgangspunktet lav margin business, så dette det er en stor forskjell på Atlas Copco og Equinor her, at de er forskjellige margin businesser. Sånn at på margin klarer Equinor å forbedre margin bare med 1 prosentpoeng gjennom en sykel, så vil det utgjøre betydelig verdiendring. Men det er vanskelig, og det er jo fordi at når prisen på olje og gass stiger, så kommer det stort sett mer produksjon inn på markedet, som gjør at prisen kommer ned igjen. Så det er veldig vanskelig for Equinor som selskap å styre det over tid. Men i alle fall, dette er det selskapet som har gjort at Oslo Børs har vært en av vinnerbørsene globalt i fjor. Og aksjeturen har fortsatt i 2022, sånn at det ligger litt i kortene at Oslo Børs også, på grunn av sammensetninger, mye olje og ikke minst stor vekt av bank og finans, og da snakker vi om DNB, som er Nordens største finanskonsern, det er også veldig fordelaktig for Oslo Børs i 2022. Men det jeg vil si, det er at av de nordiske selskapene, selv om at Novo Nordisk, det danske selskapet største, er mer i utgangspunktet prises høyere enn Equinor, så er Equinor på marginalen et kanskje mer solid selskap, gitt at de er en premissleverandør til olje og gass til Europa. Så det var Equinor. Ja, det var Equinor. Men du, han lite fint der glider over på Novo Nordisk også. Det er jo det absolutt største bolaget på den nordiske marknaden, som du sier. Klart definerende for det danske indekset. Var Novo Nordisk då också ett tillväxtbolag? Inte alls. Liksom, har ju haft ett lite jobbigare år än vad kanske övriga har haft efter 2020. Vad är utsikterna för ett Novo Nordisk? Ja, Novo Nordisk är också ett kvalitetssällskap. Det var sagt, jag har bara lyst att skyta in lite tilläggsinformation om Equinor.
Equinor är ju i en livsfase, alltså de är övermodent, men på grund av det som har skett de senaste åren så är de färd med att kunna liksom förlänga sin position ytterligare, och det är ju för att de har satsat knallhårt på förnybara energikilder. Så att hvis vi tar business cyclen till Equinor, bara för att ta det, det är en viktig poäng, det är det vi kallar för life cycle extension. Och det är ju väldigt viktigt, så det är ju klart att förbättra marginalt de senaste åren. Och de är också i en situation där de köper tillbaka egna aktier som är plus. Men Novo Nordisk, de har ju då en styrelseledare som var tidigare chef i Equinor. Låt det vara sagt, det är inte någon sån väldigt klar parallell mellan de två branscherna. Men i alla fall, Novo Nordisk, det som du säger, det är ett växelskap, så det är ett kvalitetsselskap som måste växa. Och det är ju för att de är ju dominerande, inte dominerande, men de är en ledande aktör inför diabetes mediciner. Och de har varit historiskt väldigt goda på R&D, alltså på att utveckla nya mediciner och treatments och få det ut i marknaden. Så att de har ju en hög grad av beskyttelseämne. Det reflekteras också i de sin överlevelseämne. Vi går på credit ratingen till Moody's, och den är väl på A+, eller A1. I S&P-termer så är det A+. Sällskapet har fallit de sista tre månaderna. De har fallit med 4%, men i fjol så steg de med över 40% inkluderat utbytte. Men nog en gång, de også, det är högmarginsbusiness. Av alla dessa fyra sällskapen så är det marginbusinessen till Novo Nordisk bäst. Och för mitt ståsted som investor med långsiktig fokus, jag älskar högmarginsbusiness, gitt att sällskapen då är robusta. Kanske nummer 1, 2 eller 3 i sin nisch globalt. Ja, det du pratar om där är ju kanske det mest kvalitativa man kan hitta är ju just högmarginals business där man kan få behålla den här, eller till och med utöka marginalen. Men en risk med de där typen av bolag är ju att det också då kommer med en ganska hög värdering. För att man prisar in helt enkelt att det är ett ganska lönsamt bolag. Ja. Även här och det, kan jag bara skjuta in, ja. Det är ett väldigt gott poäng Alexander, så det är det som är avhängigt att det blir lika brutalt på väg ned, så visst någon disrupterar businessmodellen till sällskap som Novo Nordisk, så är du inne på något väsentligt, då blir det väldigt brutalt, så det är det du måste följa med på som analytiker eller investor i dessa typer businessen. Är det utsikter för att någon kommer till att ödelägga businessen? Ja. Jag menar, Novo Nordisk är ju liksom läkemedel per se brukar väl gå som bäst när det är ganska dåliga tider. Och då är ju frågan hur vidare man tror att 2022 och framåt kommer att medföra sämre tider. Nu är ju som sagt Novo Nordisk högmarginalsbransch, diabetes, det kommer vi fortfarande, eller det finns det alltid en marknad för så att säga, men läkemedel kanske går ännu lite bättre, eller åtminstone relativt sett bättre i en sämre marknad. Kan inte det då tala för att det kan bli ett tuffare år för Novo Nordisk eller den typen av bolag? Ja, absolut. Och nu snackar vi ju lite sån strategiskt utifrån Novo Nordisk. Det är att det som är akilleshälen, alltså dilemma till Novo Nordisk, det är att de är lite diversifierat. Diabetes är så pass viktig värdidriver i sällskapet. Och där vet vi att spelare som Apple för exempel, de önskar självklart komma in på detta spåret, ett tech-gigant som Apple. Så att det sker otroligt mycket. Nu är jag så pass heldig att jag prövar ju att komma igenom 4000 olika sällskap i löpet av ett år, så jag har lite kunskap om de olika sällskapen och vilken potentiella faror som är där ute, men i alla fall det är många som är intresserade i businessen till Novo Nordisk. Och det ska han huska på. Men än så länge så ser det inte ut till att vara ett problematiskt idag. Och så vill jag också bara skjuta in det att av de fyra sällskapen här, ifrån mitt ståsted, så är definitivt Novo Nordisk en av de som kommer till att rammas hårdast av ränteuppgång. Just det. Och jag tänker vi ska avsluta med finska Nokia. Välkänt bolag, men långt ifrån lika stort som de andra har ju haft kanske sina stora glansdagar mer än ett decennier tillbaka. Fick ganska mycket internationell uppmärksamhet under fjolåret när Nokia delvis blev en del av det här Reddit-forumet.
Och det diskuteras flitigt. Men Nokia, varför har du tagit upp Nokia här som det finska bolaget? Det är ju ett väldigt populärt sällskap bland vår kunde, speciellt vår finska kunde. Och helt uppenbart så är det ju ett stort sällskap, men de är en ledande spelare inför det som går på wireless and fixed networks. Men det är en väldigt konkurrensutsatt industri. Så att de har väldigt låg credit rating. Så att det ska vara klar var det att av disse selskapene her, så er det jo Nokia som vil rammes hardest hvis det blir dårlige tider. Så de er mest sårbar for endringer, ikke bare i verdensøkonomien, men også i sin underliggende industri. Så legg merke til det. Kreditratingen fra Moody's, den er på BA2, så det betyr at det er jo below investment grade. Så det er viktig at få investorer, spesielt de som har mindre kunnskap om børs og finans. Altså, til syvende og sist så handler det om å overleve dårlige tider. Når ting går bra, når rentene settes ned, når det stimuleres all mass, så er det ikke noe problem, for da går det bra for alle. Men når det går motsatt vei, da skal du være på vakt. Da ønsker du ikke å sitte på for mange selskaper som har dårlig kreditrating eller overlevelseevne. Men i alle fall, Nokia har gått 1% siste 3 måneder, og som nesten 60% siste 12 måneder, så det er veldig bra. Og det positive her er det at de har klart å forbedre margin noe. Dette er lavmargins business. Vi snakket om Equinor tidligere, det er lavmargins business i Equinor også. Men Equinor har jo en fundamentalt sterk posisjon globalt. Og så har Nokia også klart å kjøpe tilbake litt egne aksjer den senere tid. De er også ikke i den åpenbare, åpenbare vekstfasen som vi gjerne skulle sett de var i. Men de kan fort komme i en enda mer vekstfasemodus lenger frem i tid. Så Nokia er helt klart, sånn, kvalitetsmessig så er det fra mitt ståsted på den dårlige siden av disse 4. Ja. Och det här blir en bra påminnelse på just kreditsidan. Lite det du var inne på innan, att ja, men i goda tider då är det okej att ha sämre kreditbetyg. Kanske lite halvtaskigt kreditbetyg till och med. Men så fort pendeln svänger och det blir lite mer långvarigt konjunkturmässigt sämre tider, då kommer ju det där gå väldigt illa. Som bra påminnelse om att utvärdera. Nu är inte det här definitivt för Finland per se, att de har en lägre kreditrating än övriga nordiska, men Nokia som ett exempel. Ja, på sällskapsnivå så är det viktigt att ha ett rationellt förhåll till det. Men om man avslutningsvis då, om vi ska ta ett litet bredare perspektiv. Vad skulle du säga nu då, givet förutsättningarna för 2022 och hur de olika nordiska marknaderna är uppbyggda? Vilka, givet vad vi vet nu om världsekonomin och det läget vi har framför oss, vilken marknad skulle du då som analytiker gissa har godast förutsättningar? Absolut, norsk och svenske, så Finland och så Danmark som kommer som fjärde plats av de. Så i min värld är det basert på ren matematikk, rett og slett, og sammensetninger på de ulike børsene. Det er klart at i Finland så er jo Nordea en viktig premiss going forward, og det er jo de vil også tjene på at rentene stiger. Men husk på det, Alexander, det at den situasjonen vi er i akkurat nå, den er litt vanskelig, og det er jo fordi at renteoppgangen, den kommer som en konsekvens hovedsakelig på grunn av inflasjonspress. Renteoppgang på grunn av inflasjonspress, det er en dårlig kombo generelt på børsene. Så her er det veldig viktig at dette inflasjonspresset avtar naturlig. Og det har jo blant annet Federal Reserve, Jerome Powell, han har uttalt at han tror at dette vil avta naturlig på grunn av at effektene etter pandemien vil også normalisere seg. Sånn at det blir det store spørsmålet. Men januar måned, det skal jeg huske på, januar måned har jo begynt dårlig globalt. Selv om at Oslo børs eller norske børsen er litt opp, og det går relativt greit i Sverige også.
Men vi ser på den danske, det har effekten allerede gjort seg gjeldende med solid nedtur på indeksen. Ja, ja, de här första veckorna. Intressanta tankar, Roger. Norge då, första plats. Mycket olja, styrt av högre råvarupriser. Sverige, strax därefter. Både lite tillväxt, kanske kan vara negativt värderingsmässigt, men kan tillväxten väga upp det? Och inte minst då en stor komponent av finans som skulle då gynnas av en högre ränta. Och sen Finland och sen sist då Danmark. Med utgångspunkten då för att det blir högre ränta, tillväxt kommer straffas lite mer. Vi får ju helt enkelt följa upp det här under året som går. Jag tänker att vi ska försöka köra en gång i kvartalet, Roger, och ge en liten nordisk utblick. De flesta av Nordnets kunder är ganska hemmakära. Svenskar gillar sin svenska marknad, norrmän gillar den norska marknaden. Men det finns ju många fina bolag och framförallt då fyra fina marknader på nordisk nivå. Så jag tänker att vi får väl följa upp lite. Och det blir ett medskick till er tittare. Finns det något eller några nordiska bolag ni vill att vi tar upp? Så skriv gärna i kommentarsfältet på YouTube. Så ser vi till att försöka ta upp detta framöver. Roger, stort tack för att du var med här och delade dina tankar och utsikter för det stundande året. Ja, tack lika mycket.